Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi fokusera på Lumines adventskalender 2023. Och Lumines adventskalender var faktiskt den första av alla adventskalendrar förra året. Och den är verkligen tidig i år. Och ärligt talat, är inte det här en av de vackraste adventskalendrarna ni har någonsin har sett. Kolla färgerna, kolla temat. Så jäkla kul. Jag tycker också att Lumen har gjort ett enormt förbättringsarbete med sina kalendrar de senaste åren. Och givetvis också på sitt helhetsarbete liksom som märke. Så tycker jag att de har gjort en otrolig förbättringsresa som jag verkligen ska fram emot. Och se om de kommer kunna fortsätta hålla uppe. Och jag var väldigt nyligen i Finland. Någonting annat helt relevant till Lumene, och där är ju Lumene exakt överallt. Det är ju Finlands största skönhetsexport eller skönhetsmärke överlag, med all rätt. Det är ett väldigt trevligt märke, så I'm very excited about it. Den här finns att köpa nu, precis som under alla adventskalendervideor så lämnar jag reklamlänkar redan för under videon. Om ni är sugna på att köpa en kalender och ni har fått tips utav mig, så gå jättegärna via reklamlänkarna. Och för er som inte har varit här innan, hej, jag heter Margareta. Mitt jobb så här år så är att öppna över 100 adventskalendrar inom skönhetsspektrat för er. För att ni ska kunna ta bra beslut helt enkelt. Kunna ta bra beslut med era hårt ihoparbetade pengar. Och idag ska vi alltså riva upp hela Lumines adventskalender. Och så här. Åh! Om den var fin på utsidan, what the fuck är det här? Den är jättefin. Kolla, det är lite norrskens vibe. Okej, det här är ju lätt den finaste adventskalendern Lumine någonsin har släppt, kan vi säga. Alltså utseendemässigt. Nu ska vi se här, den här är lite dum att sitta så som jag sitter. Men vi får väl se om jag visar både en och sju saker, så får jag väl blurra det sen då. Eller så får ni hålla för öronen. Öronen måste jag säga, Lord have mercy. Nu fortsätter vi, jag behöver en liten cola paus innan jag fortsätter. En iskall Coca Cola, alltså det är svårslaget. Det här är mina nya glas, apropå ingenting. De är så fucking sköna att dricka. Och snygga. Okej, sluta tjata med att äta, det är ingen som bryr sig om dina glas. Nu räcker det. Okej. Lucka nummer ett i Lumines adventskalender 2023. Någonting orange, oj. Vi har fått en Triple Glow Radiance Elixir ifrån Nordic Sea-serien. Och nej, jag måste sätta dem åt rätt håll i den här kalendern. Shit pommes, det kommer vara ännu svårare att hitta saker, annars så får de inte plats. Det här är i alla fall Lumines, vad ska man säga, det här är Lumines lystergivande vitamin C serum. 15 ml i en riktig flaska. Älskar när saker kommer i bra storlekar är bra. Lumine har haft en tendens att ha sjukt små produkter i sina kalendrar. Men jag tycker att det har blivit bättre de senaste åren. Så jag hoppas en ytterligare förbättring som heter. Jag vet att jättemånga älskar vitamin C-serien. Jag är inte frälst av vitamin C, punkt. Så det blir liksom inte en favorit hos mig. But it is still very good. Nu ska vi se här. Lucka nummer två då. Är här nere. Och givetvis så ramlar de andra ut. Det är så jävla... Och den här storleken har de haft ändå ett några år. Det här är en moisturizer, det är deras från Nordic Bloom-serie. Som är den rosa serien, och jag tycker jättemycket om denna serie. Och varför då, säger ni? Jo, därför att den är härlig om man har torr hud. Nej, jag kan stoppa bak och fram. Det här är alltså deras typ lite mer för egentligen ålderstecken och så. Men på grund av att den är rik men inte dunderfet, så passar den också jättefint på min torrare hud. Och det här är 15 ml. Man tycker att burken ser jävligt liten ut, men 15 ml är rätt mycket produkt. Och är någonting som vi ser i många kalendrar liksom. Det är en bra resestorlek som ni kommer att kunna testa produkten fullvärdigt. So it's really really a good storlek. Och jag gillar verkligen Nordic Bloom-serien, det är en av de hudvårdsserierna som jag tycker allra bäst om. Tre då, där är fyra. Jag ser fan om inte tre, här borta är tre bara för det. Det gäller att svära lite, då hittar man alltid rätt. I nummer tre så har vi Lumines Nordic Clear Balancing Clay to Foam Cleanser. Och det är alltså en rengöring. Och det här, nu har jag inte testat faktiskt. Jag gillar Lumine extremt mycket. Hudvården är bra tycker jag. Men i många fall tyvärr lite för
parfymerad för min hud. Jag känner det i ögonen och så när jag har använt det. En del produkter går jättebra. Med det sagt så är det här också för deras oljigare hudtyper. Och det är inte min grej, jag är torr. Så att jag har faktiskt inte testat den här. Men det är också 15 ml. Vilket jag tycker är ganska schysst storlek i en adventskalender. Speciellt när det kommer från ett och samma märke här. Man kan ju verkligen inte jämföra typ e-handlares kalendrar mot egna märken. Här är en stor kartong också, kanske vi kan heja på en, vet du vad, jag tror faktiskt att jag får vara så jävla tråkig. Jag lägger nog den ner för jag kommer bara att fluffa bort det här annars. Det kommer att sluta med att alla åker ut och ni vet ju allihopa, arga brukar bli en det. Vi har fått vår första fullstorlek! Woo! Jag älskar fullstorlekar! Det här är från Lumene, såklart. Det här är Stay Definition Long Lasting Mascara. Och den här tror jag är jättepopulär, jag har inte testat den här. Jag har testat många av deras mascaror, de har haft enormt många mascaror punkt i deras sortiment liksom genom åren, men jag har inte testat Stay Definition, så där är vi definitivt i en Margareta höger kan jag säga. Cause I love it. Okej, sex är här. But we need five first. Five is here. Alltså gud vad den här är vacker. I lucka nummer 5 så har vi en bebisprodukt. Och den bebisprodukten är inget mindre än Lumines Nordic Sea Glow Renew Night Serum. Och det här är 8 ml. Så i samma serie som dagserumet som ni fick från vitamin C. Men det här är då nattserumet. Exakt vad skillnaden är kan inte jag svara på. Jag gissar att den har någon typ av exfoliering i sig, men jag vet inte helt säkert. Nu är en väldigt liten förpackning, 8 ml är inte jättemycket. Men du kan definitivt prova, och sen är ju svinbra att ha med sig. Perfekt liksom, här är det ingen excess packaging. Om man säger så. Lucka nummer 6. Oh, I love this one! Åh gud, jag... Just nu på min TikTok så tänder det här ljudet, ni vet, för hon som är med, hon som spelar huvudrollen i The Summer I Turn Pretty, så har hon ett ljud där det är I love this question! Och det är mitt favoritljud på TikTok just nu, så det är allt jag tänker på. Oh my god, I love this question! Det här är i alla fall Lumines Nordic Hydra Moisturizing Prebiotic Oil Cocktail. Och de här oil cocktailsen ifrån Lumene är så bra! Alltså de är så himla bra, jag älskar de här minisarna, det här är 15 ml och jag älskar för de har liksom originalpumpen och allting. Och de här var så bra, min favorit är dock den som har med hemp i, eller CBD, men den gröna liksom, den är lugnande och härlig. Men det här är en fuktbomb, och för alla er som gillar tanken på en olja och så vidare, men inte riktigt kommer överens med oljor, borde verkligen testa de här oljcocktailsarna. För det är som väldigt, väldigt feta serum eftersom de är, ni ser ju att den är, alltså när jag skakar den här nu, så kommer den här liksom gå ihop. Och man får lite utav allt, och den är bara really, really good, den kommer absolut och behålla till mig själv. Lucka nummer 7. Åh, lookies, chewies, woohoo! Midwinter's, nej, midsummer blowout, woohoo! Ifrån deras Nordic Ageless så har vi fått deras night cream. Och det här är en av de serierna som släpptes under den perioden, tror jag, där jag inte använde så mycket från Lumene. Och som sagt, det är någonting gammalt, jag vet inte, jag orkar inte dra upp det där dravlet igen. Jag gillar verkligen Lumene som ett märke, och jag tycker att de har gjort ett jättefint förbättringsarbete på väldigt många fronter. Jag ser verkligen fram emot hur mycket de kommer att vad ska man säga, fortsätta framåt med Lumene liksom. Men det här är deras night cream ifrån Ageless-serien, och jag har inte testat dem. Jag gillar också att alla samples är ordentligt plomberade. So, very exciting. Återigen, 15 ml, det är en bra storlek. 8. Jag får dubbelkolla hela tiden så att ni inte blir arga sen att jag har glömt något. Som jag gjorde med årets första adventskalender. I lucka nummer 8 så har vi nästa fullstorlek, och jag är glad att meddela att även det är makeup. Och det är Lumines Brow Care Fixing Gel. Och det är alltså deras fullstorlek bryngelé i genomskinligt. Superkul att det också är en fullstorlek. Så de två fullstorlekar är ju verkligen någonting som jag tror att de flesta skulle kunna vilja använda. Så har jag här nere i botten. Och i lucka nummer 9 så gömmer det sig en kräm. Och det gömmer sig Nordic Hydra Intense Hydration Moisturizer. Och det här är någonting nytt. Jag tror aldrig att jag sett det här innan. Jag är ganska säker på
att det här måste vara någonting nytt. Och om det inte är det så ber jag om ursäkt. Men det här är fragrance free. Så det betyder, det var ju som jag sa i början, att är det någonting som jag har lite svårt med Lumines produkter är att de kan vara ganska hårt parfymerade. Det är egentligen inget farligt eller så. En del hudar kan bara negativt reagera på det, och jag upplever det ibland. Och det här är i alla fall fragrance free. Very exciting. Den här ska jag 100% lägga i min lilla, jag har som en liten låda med lite, vad ska man säga, lite resegrejer. Så jag kan lätt grabba sådana saker som jag vet att jag redan tycker om. När jag ska iväg någonstans och så. Vad är det vi letar efter? Alltså det här är så fin. Jag tror att det är 10 vi letar efter. Det känns som att det där var 9 nyss. Probably not. Oh, en till fullstorlek, och det är smink once again. Och jag kan säga redan nu att de här 3 fullstorlekarna är typ vad kalendern kostar. Den är inte speciellt dyr, den här kalendern. Så vill ni testa Lumines är det här definitivt redan en winner. Det här är Lumines Nordic Glow Skin Tone Perfector i Cherry Blush. Är det här deras nya färg? Jag får med att de har släppt nya färger den här. Det här är i alla fall deras flytande blush som är så bra. De är relativt lågpigmenterade, ger en jättefin lyster utan att kännas klibbiga under dagen. Torkar ner och sitter jättefint. Och om ni inte visste det, allt från Lumines är vegan, de är cruelty free. Ja, mycket trevligt så. For everybody who cares. Lucka nummer 11. Det är någonting mini. Åh, lite gullig. Den här är också jättebra. Det här är också en utav deras, roligt att de har så mycket nysläpp ändå. Det här är Lumines Nordic Bloom Vegan Collagen Essence. Jag har den här i fullstorlek i mitt badkar, tänkte jag säga, men där ligger den inte. Mitt badrumsskåp. Och den här är jättetrevlig. Det här är alltså ett essence, eller en essence. Och det är alltså en produkt som... ja, och gör en essens. Det är så stilla nu. Bara skoja. Det är en återfuktande produkt ofta som läggs under serum. Och det är inte en toner. Blanda inte upp det med ansiktsvatten. Svintrevligt, och den här är superhärlig. Alltså älskar denna. Jag har redan gått igenom, tror jag, 2 flaskor sedan lansering. Vilket jag tycker är ganska imponerande. Med tanke på hur mycket skönhetsprodukter som jag testar på ett år. Vad kan vi vara på 12? Varför ska det vara så svårt att räkna? Det här är inte girl math, hörni. I lucka nummer 12 så har vi en kräm. Woo! En mask till och med. Det här är Lumines Nordic Sea Brightening Gel Mask. Och som jag sa tidigare, vitamin C är liksom inte min absoluta favorit ingrediens. Men jag vet att vitamin C-serien från Lumine är extremely popular. So I'm excited for you guys. 12 var det. Då, varför är det så svårt att se? Men gud. 22, 23, 17, 24, 14 är där. Det kan vi komma ihåg, och 16 där sen. Men 13 då? Det finns ingen 13. Men lägg av. Där, det fanns en 13. Lord have mercy. I 13 så har vi återigen från Nordic Bloom. Men det här är deras Vitality liksom line i den, eller vad man ska säga. Och det heter Overnight Balm. Måste bara bryta den här lite, jag ska inte pilla i den, jag måste bara se konsistensen. Oj. Jag tar lite från det här locket här. Oj. Varför har jag aldrig sett den här innan? Oj. Jag ska säga det att det inte ofta är en adventskalender där jag faller för mina impulser och smaka och smaka på saker, lukta och känna på saker, men gud! Vad skönt balm, den här ska jag direkt stoppa in i mitt balmskåp tror jag. Overnight balm. Exciting. Oh my god. Okej, lägger det också på marken. Det är någon annans problem, städa det. Jag kommer städa det någon natt, jag inte kan sova. Lucka nummer 14. Där har vi Lumines Oat Milk Oil Cleanser. Jag har testat den vanliga blåa eller vitblåa seriens cleanser, men inte oil cleansern. Mm, luktar verkligen oat. Spännande. Rätt schysst storlek också, 50 ml. Och det här är alltså serien då som är för lite mer sensitive skin. Alltså alla kan ju givetvis använda det. Men liksom framtagen för de som generellt tycker att hudvård och så kan irritera lite. Vi har 15 här, och i lucka nummer 15 så har vi, älskar min
Skin Setting Spray, och den här är jättebra. Lumines Dewy Glow Setting Spray. Det är verkligen ett fenomenalt bra setting spray. Mycket lyster, inget glitter, inget skimmer, men mycket lyster. Superfin, älskar den här storleken. Det här är ju dunderbra. Och den här kan man också spara sen ju hälla över från en stor om man vill ha typ i sin necessär och så. Jag är så torr i halsen idag. Det här med kalendrarna börjar redan gå åt skogen för mig. Absolut, jättekul att vi fick setting sprayen. Älskar. Jag måste bara hälla upp lite mer Coca-Cola. Absolut älskar sminket. Eller setting sprayen ifrån Lumine. Superbra val av produkter hittills. I lucka nummer 16 så har vi en till mini mini. Och det här är från deras Nordic Clear, alltså deras typ acne-serie eller typ mer oljig hud. Det är alltså den här gröna serien som vi pratade om innan. Och det är deras Balancing Daily Serum, 8 ml. Samma sak här, just för att vara ett serum så är det ganska schysst storlek, du kan absolut testa, men det är ju inga enorma storlekar. Dock måste jag säga att jag verkligen uppskattar de här förpackningarna. Essensen har som en, ska visa er, en spatel som man enkelt kan fluppa upp. Och serumen har, jo serumen har också spatel, ser jag. Nice förpackningar, här har man verkligen tryckt ihop dem så att man har så lite plast som möjligt. Vilket jag tycker är bra, de flesta företag gör alldeles för stora för att det ska se ut som att produkterna är större än vad de är. Och det är inte alltid jättekul, om man ska vara ärlig. 17 då, vad är det här nere? Jag hittade den direkt, jag behöver inte börja tveka. I 17 så har vi ett lipgloss! Oh, det här är deras nya! Jag tänkte att vi kanske skulle få de gamla, om de ville få ut dem i lager. Men de har gjort om deras Luminous Shine Hydrating och Plumping Lip Gloss. Och jag har de här hemma, de är jättefina. Och det här är deras Glossy Clear. Även om förpackningen ser rosa ut så är den genomskinlig. Och det är också en fullstorlek. Och därmed har vi fyra stycken fullstorlekar sminkprodukter. Jag kan redan säga att jag tycker att den här kalendern är kanon faktiskt. Jag måste säga att jag tycker att den är kanon hittills. För att vara från ett märke och inte från en, liksom en e-handlare. Så det här är riktigt bra. Den här är tung också. I lucka nummer 18 så har vi en makeup remover från mitt egen. Nej, nej. Vi har fått ifrån deras Nordic Hydra. Som då är deras blåa serie. Så har vi fått deras Essence. Och den här är betydligt större. Det här tycker jag är en riktigt bra storlek på Essence i en kalender. Det här är Nordic Hydra Aqua Luminescence Beauty Lotion. Det är alltså lyster, fukt, kan klappas in i huden. Absolut ljuvlig under makeup. Yeah! Var det 18? Nej. Jo. Nej. Jo. 19. Jag tar 19 och hoppas på det bästa. Jag får räkna dem sen. I 19 så har vi ifrån Nordic Sea deras Overnight Bright Sleeping Cream. Jättekul, jag vet att jättemånga älskar CC-serien. Jag som sagt, det är inte min grej, men det är sagt, det kanske är din grej. Ha så roligt, 20 är bredvid, så vi hoppar direkt in på den. Men super, super, super nice. Jag ska, jag har en kompis som verkligen älskar vitamin C-serien ifrån Lumine. Åh, den här är super, superb. Det här är också ett serum. Och det här är serumet Nordic Bloom Anti-Wrinkle och Firm Moisturizing Serum. Samma sak som jag pratade om krämen tidigt. Att det är så härlig den här serien för att den är rik och härlig utan att vara för fet. Som jag kan tycka är jobbigt under makeup och så. Sjukt trevlig serie. Och här har vi också då 15 millar som är betydligt mer generöst. Vilket jag verkligen gillar om jag får säga så själv. Nu ska vi då se. Bra mix hittills utav produkter som jag redan vet att jag gillar och saker som är lite nya för mig. Vilket är lite svårt att hitta faktiskt. Alltså de har inte gjort den här med mig i åtanke givetvis. Men med er kanske i åtanke. Antagligen er. Där är 22 men jag ska ha 21. Där är 21. Oj oj. Oh. Åttan bara flög. Okej. Okay. I lucka nummer 21. Vi går ner på de fyra sista luckorna. Så har vi. Oj. Den här måste också vara ny. Och jag har ingen aning om vad utpris till kund är. Jag vet inte vad inköpspris är heller, jag vet inte varför jag säger så, men jag har ingen aning om vad vi skulle få betala för den här. Men det här är också en fullstorlek och det är deras Overnight Care Lash och Eyebrow Serum. Och det här är en fullstorlek på inget mindre, åh herregud, 5 ml. Det är mycket för ett serum, det är jättemycket för ett serum. Och återigen, fullstorlek. Puff, very good. 22.
Very good Lumines. Jag visste inte ens att de hade ett serum. Lumines Nordic Ageless Day Cream med SPF 30 är i nästa. Och det här är då samma serie som vi har fått lite tidigare. Very nice Ageless serien. Wow. Nu är det 23 och 24 kvar. Låt oss se om de verkligen knocks us off our feet. Åh, 23 är en baby. Och det är Nordic Hydra Aqua Serum. Och det här tror jag också är en av deras bästsäljare. Det är den här 8 ml förpackningen. Det är deras fuktserum. Och jag tror att det är en sån här produkt som ni allihopa gillar jättemycket. Ni får givetvis skriva vad ni tycker om den här produkten nere i mitt kommentarsfält. Och sen har vi då lucka nummer 24. Och låt oss se om Lumen har lärt sig någonting som alla företag borde ta med sig. Vi vill allihopa ha den finaste, stora, vackra på lucka nummer 24. Och det här tror ju jag, eftersom inte vi har fått det tidigare i den här kalendern, så tror jag att det här är ett rött läppstift. Någonting bara säger med det. Och vi ska se. Nej, men ändå, alltså jag tror att de flesta av er kanske är trötta på röda läppstift, så det gör väl ingenting. Men det här är en fullstorlek, det är från Nordic Sea-serien och det är deras Glow Awakening Eye Cream. I fullstorlek, very nice att avsluta på en full size. Och med det sagt så har vi öppnat klart Lumines adventskalender. Och jag tror att jag inte missade någon. Jag tror att jag inte missade någon. 5, 5, 5, 5, 4. Ja, 24. Jag missade ingen. Med det sagt då, då har vi fått 3, 4, 5, 6 fullstorlekar. 6 stycken fullstorlekar, helt fullstorlekar. Bara de här är värd prislappen för länge sedan. Sen har vi fått 4 stycken av de här bebisserumen, som ändå är 8 ml. Deras standard mix med burkarna, ganska många, det är 6-7 stycken. Sen har vi fått en rolig mix utav resten. Det är 3 stycken 15 ml serum, som är alltså en månad lätt användning per styck. Vi har en halv size setting spray, rengöring lotion och en rengöring till. Och med det sagt tycker jag att det här är fan en riktigt bra kalender. Det måste vara den bästa Lumina har gjort. Och prislappen är inte speciellt hög. Och tillsammans med det extremt vackra utseendet på den här kalendern, så tycker jag att det här är en riktigt, riktigt bra kalender. Och det gör mig jätteglad att säga. Det är flera stycken saker här som jag ska spara. Definitivt browserumet, definitivt ögonkrämen. Jag tror att det här är en färg som inte jag har, så jag måste titta det. Definitivt mini-settingsprayen. For sure. Och sen tror jag kanske att jag sparar lite av de här miniserumen till, och krämerna till resa. Så jättebra jobbat ifrån Lumen. Är ni intresserade av märket, så tror jag att det här är ett jättebra deal ni kan kika på. Och jag lämnar givetvis en reklamlänk på ställena som den säljs. Och sen hoppas jag att ni tyckte att den här videon var rolig. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och glöm för tusan inte bort att kika in spellistan där jag öppnar över 100 adventskalendrar i år. Och så önskar jag er en fin dag. Och så ses vi igen snart.